Välkommen att fira högmässa idag på den helige Mikaels dag. Temat för dagen är änglarna. Välkommen till er som är här och till er som följer oss digitalt. Idag följer vi andra årgångens textläsningar och de finns på sidan 1593 och 94 i psalmboken. Kollekten idag är en rikskollekt som går till diakonin inom SKUT, Svenska kyrkan i utlandet. En trygghet för många svenskar utomlands. Diakoni är kyrkans omsorg om medmänniskan och skapelsen. Ibland behöver vi ett extra stöd och känna att vi är del av en gemenskap, särskilt om vi är utomlands, långt ifrån familj och vänner. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär att det är nattvard. Vi tillämpar intinktion som betyder att vi får ta emot brödet i handen och sen själva doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Den som istället vill ha en välsignelse kan lägga höger hand mot vänster axel som ett tecken till prästen. Låt oss be. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
Faderns och Sonens och den helige Andes namn. I fredagskväll så stod jag ute på torget med ungdomsbussen. Svenska kyrkan står där varje fredag och serverar bullar, kaffe och boj och finns där för de som kanske behöver hjälp eller kanske bara behöver prata lite. En lite lätt överförfriskad student kom och frågade mig om jag någonsin sett en ängel. Jag frågade vad han menade med ängel. Menar du en sån där med vingar som flyger i luften? För nej, någon sån har jag faktiskt aldrig sett. Vad jag däremot många gånger har mött är goda människor som är änglar på uppdrag. Ibland medvetet, ibland omedvetet skrider de in och lyser upp tillvaron för någon annan. Säger kanske just precis det som behöver sägas just då. Eller hör av sig i rätt tid till någon som behöver en ängels röst just då. Människor som är Kristi kropp på jorden och som kommer med bud om att det trots allt finns hopp. Ibland får vi uppleva ett sådant möte och då står tiden stilla. Ibland är det kanske du eller jag som får vara den där ängeln på uppdrag för någon annan. Utsända av Gud. Så låt oss med de orden be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Och Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Vi ber dagens bön.
Himlarnas Gud, som sänder dina heliga änglar till vår hjälp, till hjälp mot ondskans alla makter, ge oss glädje och uthållighet i den goda kampen. I Jesu namn. Amen. Då ska vi få lyssna till dagens gammaltestamentliga läsning. Och dagens gammaltestamentliga läsning, den har vi ifrån profeten Daniel. Och Daniel, han är en mycket intressant personlighet i frälsningshistorien. Han hörde till de judar som rövades bort till Babylonien av konungen Nebukadnessar. Och han kom att göra ett antal under Nebukadnessar och hans son Belshazzar. Och han kom att vara med så småningom när det babyloniska riket föll och när perserriket tog över. Och det går en röd tråd ifrån profeten Daniel till aposteln Johannes. Det är många gemensamma drag emellan Daniels profetior och det som står i Johannes uppenbarelsebok. Idag ska vi läsa ur Daniels bok, det tionde kapitlet, verserna 15-19, där de heliga orden lyder så här. Daniel berättar om en syn. Medan mannen som såg ut som en människa talade så till mig stod jag stum med nerböjt ansikte. Något som tycktes vara en människohand rörde då vid mina läppar. Jag öppnade munnen och sade till honom som stod där mitt emot mig. Herre, synen var så plågsam att jag inte har någon styrka kvar. Hur skulle jag, din ödmjuke tjänare, kunna tala med en sådan som du? Mina krafter är slut och jag kan inte längre andas. Han som såg ut som en människa rörde ännu en gång vid mig och gav mig styrka. Var inte rädd, du högt älskade, sade han. Allt skall gå väl. Var stark. Var stark. Så lyder skriftens ord. Gud, vi tackar dig. Den fängslade Johannes fick se en syn på ön Patmos. Han fick bland annat se en stor eldröd drake med 7 huvuden och 10 horn och med 7 kronor på sina huvuden. I uppenbarelsebokens 12:e kapitel, verserna 7-12, beskriver Johannes vad som hände därnäst. Det blev en strid i himmelen. Mikael och hans änglar gav sig i strid med draken. Och draken och hans änglar stred, men han övermannades och det fanns inte mer någon plats för dem i himlen. Och han, den store draken, ormen från urtiden, han som kallas djävul och satan, han som förför hela världen, han störtades ner på jorden och hans änglar störtades ner med honom. Och jag hörde en stark röst i himmelen säga, nu finns frälsningen och kraften och riket hos vår Gud och makten hos hans mode. Ty våra bröders anklagare har störtats ner. Han som anklagade dem inför vår Gud både dag och natt. De har besegrat honom genom lammets blod och genom sitt vittnesbörds ord. De älskade inte sitt liv mer än att de kunde gå i döden. Jubla därför ni himlar och ni som bor i dem. Men ve över jorden och havet. Djävulen har stigit ner till er och hans raseri är stort. Ty han vet att hans tid är kort.
Så lyder Bibelns ord. Gud, vi tackar dig. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat ur Matteus evangeliets 18 kapitel, verserna 7-10. Jesus sade: "Ve dig värld med dina förförelser. Förförelserna måste ju komma, men ve den människa genom vilken de kommer. Om din hand eller din fot förleder dig, så hugg av den och kasta den ifrån dig. Det är bättre för dig att gå in i livet stympat eller ofärdigt än att kastas i den eviga elden med händer och fötter i behåll. Om ditt öga förleder dig, så riv ut det och kasta det ifrån dig. Det är bättre för dig att gå in i livet enögd än att kastas i helvetets eld med båda ögonen i behåll. Se till att ni inte föraktar någon av dessa små. Jag säger er att deras änglar i himlen alltid ser min himmelske faders ansikte." Så lyder det heliga evangeliet. Lovat vare du, Kristus. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Söndagens tema är änglarna.
Och i episteltexten idag har vi fått höra berättelsen ur Uppenbarelseboken om striden mellan ärkeängeln Mikael och djävulen i gestalt av en drake. Namnet Mikael, det betyder på hebreiska den som är som Gud. Och tillsammans med Gabriel och Rafael utgör han en särskild framstående grupp bland Guds änglar, ärkeänglarna. Mikael är som Gud i det att han kämpar liksom Gud och går all in mot det onda. I konsten då framställs han ofta som en stark riddare i full rustning som kämpar mot den djävulska draken. Kamp och strid lämnar oss inte i fred dessa dagar, inte ens idag i kyrkan. Men tänk om det skulle komma en så mäktig ängel från himlen nu till oss också, en som är rustad med allt som behövs för att kämpa mot vår tids destruktiva krafter. Som kämpar mot drakarna vi får möta varenda dag. Som kämpar för oss både när det handlar om maktgeriga statsmän med människoförakt, förtryck och krig, klimat- och energikrisen, den ekonomiska krisen eller andra konflikter. Tänk om det skulle komma en som hjälper oss kämpa mot drakarna som härjar inom oss själva. En stark riddare som kämpar mot ångestens röst i våra huvuden. Mot den malande känsla i magen av otillräcklighet och självförakt, utanförskap och ensamhet. Som kämpar mot förtvivlan och uppgivenheten inför en osäker framtid. Det är så många drakar och ondska som härjar i vår värld just nu. Vi över jorden och havet, djävulen har stigit ner till er och hans raseri är stort, hörde vi i episteltexten. Och det kan vi ju instämma på till 100%. Och det är svårt att predika denna Mikaelidagen i år. Det går inte att tala om dessa gulliga små änglar som glittrar och svävar. Hoppets glans lyser påtagligt mörkt med sin frånvaro. Det är svårt att tänka det ordnar sig när vi ställs inför den ena oförberedda krisen efter den andra. Vi trodde ju att vi kunde påverka och gestalta så mycket, men vi inser att världen kan se helt annorlunda ut imorgon. Och dagens evangelietext är inte så fantastiskt upplyftande heller. Det talas om kroppsstympning och den eviga elden. Är det då inte lika bra att ge upp? Gud, var är du i denna trasiga värld? Jag tänker att vi får ta hjälp av den gammaltestamentliga texten idag. Textens huvudperson som KG pratade om, profeten Daniel, han är lika uppgiven som vi när han helt plötsligt möter en ängel i människogestalt. Han hade inte någon styrka kvar. Mina krafter är helt slut och jag kan inte längre andas, säger Daniel. Då rör ängeln vid honom och säger: var inte rädd, du högt älskade, allt ska gå väl, var stark. Var stark. Och dessa ord gäller oss också. Och låt oss lyssna och ta till oss dessa ord även idag. Det är Guds röst som ekar genom århundraden. Var inte rädd, du högt älskade. Allt ska gå väl. Var stark, var stark. Ord till tröst och för att hålla ut. Ingenting är förlorat i Guds ögon. Låt oss lyssna till Guds ord och låt dessa ord bli till en kraftkälla för oss. Men låt oss också säga det till varandra. Det man upprepar och säger ofta, det blir sant till slut. Vi får vara änglar för varandra. Kanske inte iklädd i stora tunga rustningar,
Men genom små uppmuntrande ord, eller ett leende, genom en sång, eller små handlingar där vi försöker sprida en aning av trygghet och säkerhet för varandra. Så som Anna sa det i början i inledningsordet. Små saker kan göra så mycket. Som en doft till exempel, som det gör ju när man kommer ihåg minnen ur sitt barndom. Doften av mormors kök när hon kokade oboj. Eller vad det nu kan vara som gör att vi kommer ihåg känslan av att känna oss trygga och insvepta i kärlek. Och jag säger inte att vi ska blunda för ondskan, utan vi försöker se och påminna varandra om det positiva och det goda som fortfarande finns. Det är ju lika viktigt. Det finns draka och onda krafter. Men glöm inte bort att änglarna finns. Och i episteltexten, den uttalar visst sitt ve över jorden och havet. Djävulen är här nere och hans raseri är stort, men den är ju bara så stort för att han vet att hans tid är kort. Det finns hela tiden ett hopp närvarande. Ett hopp om att ondskan inte har sista ordet. Det finns många drakar inom oss, men det finns också ängeln där inom oss. Du är högt älskade av Gud. Du är skapad till Guds avbild. Du är som Mikael, rustad med en rustning. Guds kärlek omsluter dig på alla sidor. Du kan kämpa mot det onda. Var inte rädd, var stark. Det behöver vi höra ofta. Var och en har ju sin egen drake att kämpa mot. Och i dessa tider behöver vi också kämpa för varandra. Och det gör oss tillsammans starkare. Men hur passar nu dagens evangelietext in i detta? Den är svårt att förstå, men om man ser den i sitt sammanhang så ser man att den hör ihop med Jesus svar på lärjungarnas fråga om vem som är störst i himmelriket. Vi vet inte vad de la i ordet störst. Menade de störst i bemärkelse av makt och rangordning? Eller handlar frågan kanske inte om deras egen rangordning och ställning, utan den handlar kanske om deras önskan om att bara förstå hur ordningen i himmelen rent konkret ser ut. Vem sitter närmast Gud? Längtan att få vara med i Guds rike, att få vara i Guds närhet, jag tror den bär vi alla inom oss. Och det är ju inget fel alls att bära med sig denna längtan av att bli sedd, tillvaratagen och älskad. Och svaret som Jesus ger visar oss att våra föreställningar och kategorier om störst och liten, mäktig och svag, viktig och betydelselös, dessa föreställningar är oanvändbara inför Gud. Det är tvärtom. Det är de små som räknas hos Gud, säger Jesus. Gud värderar dessa högst. Se till att ni inte föraktar någon enda av dessa små. Och lite tidigare i texten säger Jesus: sannoliken, om ni inte omvänder er och blir som ett barn, kommer ni aldrig in i himmelriket. Se till att ni inte föraktar någon enda av dessa små. Jag säger er att deras änglar i himlen alltid ser min himmelske faders ansikte. Gud har en helt annan ordning än våra maktgeriga statsmän antagligen tror. Barnen drabbas hårdast av vår tids krigar, konflikter och klimatkrisen. I Guds ordning däremot står de som är liten, hjälplösa, behövande och föraktat i centrum. Barnet som Jesus använde som en bild i sitt svar till lärjungarna hade på den tiden inte några rättigheter alls, och de stod vid samhällets utkant. Så är det inte hos Gud. Barnets änglar står först framme vid Guds ansikte. Guds intresse och närvaro ligger hos de svaga och inte hos de starka. Guds kärlek och uppmärksamhet riktar sig mot de fattiga och sjuka, mot de som är i behov av hjälp och de som står vid samhällets utkant.
Den riktar sig inte mot dem som ställer sig själv i centrum. Den som tar hand om dessa små, den som bryr sig om de svaga, den kommer Gud väldigt nära, säger Jesus. För de små, de har ju lite lättare att se änglarna i tillvaron. De har lättare att leva i nuet och se på livet med nyfikenhet. De ser det som är små och de kan se styrkan bakom svagheten. De har lättare att se livets stora mysterium om att tillvaron är helig trots allt. Det svaga ska vi ta hand om och vi själva får visa vår egen svaghet också. Det gör inget om vi låter vårt barnasinne komma fram ibland. Det är fint att kunna se dansare änglar i löven som seglar ner till marken nu till höst. Det är viktigt att våga ta upp detta perspektiv. För det är väldigt hoppingivande att se lövets dans istället för lövets död. Vi behöver inte vara stark till varje pris, utan vi får vara rädda, känna och uttrycka behov av hjälp och tröst. Vi kan stå för vår svaghet. Det gör oss inte mindre älskvärda inför Gud. Vi får önska att ärkeängeln Mikael skulle komma hit till oss nu och kämpa kampen mot ondskan för oss. Det är inte en barnslig önskan i negativ bemärkelse. För då kan hoppets frö gro i oss igen. Då kan vi kanske höra rösten som viskar in i vår svaghet. Var inte rädd, du högt älskade. Allt ska gå väl. Var stark, var stark. Ta en dag i taget. Och när vi delar brödet och vinet i nattvarden om en stund, så ska det påminna oss om att den stora kampen mot ondskan, den är redan vunnen. Den har Jesus Kristus redan kämpat ut för oss. Vi lever i en värld fylld av ondskan, synd och död. Men döden har inte sista ordet längre. Livets seger är vunnen en gång för alla. Och detta gör oss all anledning till att tillsammans med alla andra änglar stämma in i lovsången. Tacka Gud för livet, för alla lövens glada, härliga dans. Och tack Gud för dessa dina tre små ord du säger till oss idag. Var inte rädd. Amen. Så låt oss stå upp och stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus,
korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Innan vi ska sjunga nästa psalm vill jag bara polisa lite kommande söndagens händelse. Där har vi ju tacksägelsedagen och det blir en Missa Nova Sofia som vi firar med domkyrkokören som ska sjunga mycket och stora moment i gudstjänsten. Och efter den har vi tänkt att ha en skördeauktion i församlingshuset, så alla ni som vill vara med, varmt välkomna dit, och ni får gärna, om ni har någonting att skänka som ska auktioneras ut, får ni gärna komma och lämna in det under kommande vecka till vår församlingsvärd Maria. Nu sjunger vi nästa psalm. Thank you.
Så låt oss be var kyrkans förbön. Gud, du som vill leda oss närmare dig, närmare varandra och närmare oss själva. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, sänd dina änglar till kamp för ljuset och sanningen i världen. Vi ber, låt allt som är emot dig, allt som är ont och som gör ont försvinna så att världen blir god att leva i. Stå vid sidan av varje människa som vill väl och som gör gott, också när det är farligt. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, din kyrka vill kämpa den goda kampen med Mikael, Gabriel, Rafael och alla andra änglar. Vi vill hitta de bästa vägarna att strida för det goda. Vi vill söka efter fredens sätt att kämpa. Vi vill använda det vapen som inte gör ont utan gör gott. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, när vi är rädda finns dina änglar osynliga vid vår sida. Vi får lägga våra liv i dina händer, trygga och utan oro. Vi får gå ut i världen och göra gott med din kraft bakom oss. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för vår stift, för alla som lever, bor och verkar här. Vi ber för vår biskop och de som fattar beslut. Om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Vi ber också för den världsvida kyrkan. Med de kyrkor, församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borg och gemenskapen. Ber vi idag särskilt för kyrkan i England, Liverpool stift, biskop Paul Baines och biskop Beverly Mason. För kyrkan i Wales, Monmouth stift, biskop Cherry Van. Och för den danska evangeliska lutherska kyrkan, Haderslev stift, biskop Marianne Christiansen. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Magnus och Louise, Sebastian och Lisa, Hanna och Magnus som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss. Lars Stellan Blom, i en ålder av 79 år, 3 månader och 11 dagar. Britta Victoria Gustafsson, i en ålder av 98 år och 16 dagar. Bengt Erik Oskar Hernström, i en ålder av 81 år och 16 dagar. Jan Olof Sigoldsson, i en ålder av 79 år, 2 månader och 21 dagar. Och Kerstin Marianne Sjöstedt, i en ålder av 84 år, 6 månader och 8 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön
och möter oss med kärlek. Lovad var det du som sände din son till jorden som ett litet barn. Genom samma din son, Jesus Kristus, vår Herre. Amen.
Låt vårt tack till Gud strömma fram. Sannerligen du ensam är värd vårt lov, allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom ska aldrig hungra, och den som tror på honom ska aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Gud, i Kristus går du från tomhet och död och gör det omöjliga möjligt. Ge oss liv, så som du gav honom livet. Räck oss i detta bröd och vin din välsignelse och kärlek. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, din kärlek bär allt. Sänd din ande till oss och till brödet och vinet. Kom och gör världen hel. Din är all ära och härlighet i evighet. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Thank you.
Kom, allt är tillrätt. Vi har nu tagit emot Jesus, vår frälsare, befriare och vän. Och han bevarar oss till evigt liv. Låt oss tacka och be. Gud, tack för att du låter oss som delar bröd och vin också dela kärlek och lidande. Hjälp oss att vara ett svar på din kärlek som du uppenbarar i Kristus nu och alltid. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn.
Låt oss gå i frid i vår Herre Jesu Kristi namn.